År 1993 så grundade Jensen Huang och två andra vad som skulle bli Nvidia. Jensen är fortfarande kvar som vd i bolaget och fortsätter att bära sin karaktäristiska skinnjacka på alla hans presentationer och framträdanden. Några år senare efter grundandet, år 1999, så börsnoterades Nvidia mitt i IT-bubblan. Sedan börsnoteringen så är aktien upp 58,935%. Helt otrolig avkastning har man haft i Nvidia om man har varit med sedan börsnoteringen. Om du hade investerat 10 000 kronor vid IPO:n av Nvidia så hade du idag suttit med 5,9 miljoner. Ganska bra investerade 10 000 kronor i så fall. Och när en aktie presterar så pass jävla bra som Nvidia har gjort så blir ju till slut bolaget väldigt stort också. Jag menar, går någonting upp 58,000% så behöver man inte vara jättestort från början för att bli väldigt stort i slutändan. Nyligen under 2024 så har Nvidia faktiskt gått om både Amazon och Google sett till börsvärdet. Och efter att gått om både Amazon och Google så är Nvidia numera det fjärde största bolaget i världen sett till börsvärdet. Inte illa pinkat för Jensen. Nvidias aktie har varit en av de absolut bästa att äga under de senaste åren. Och många av de andra stora techbolagen, om man tittar till Apple, Amazon, Tesla, Google, Meta Platforms och så vidare, har inte en chans att hänga med där Nvidia har presterat sedan börsbotten 2022. Från hösten 2022 så är Nvidias aktie upp en bra bit ovanför 400%. Stigande aktiekurser är lite som en skit på en äng. Ju mer det luktar, desto fler flugor kommer att dras dit och ju mer en aktie går upp, desto fler aktieägare kommer det att bli. Folk älskar saker som går upp helt enkelt. Och vi kan väl inte döma folk för att de gillar aktier som går upp, det gör vi väl alla i grund och botten. Men om vi tittar på Nvidia och här så ser vi en graf på Avanzas ägarbild. Så har antalet ägare på bara Avanza ökat med 32% under det senaste året när Nvidias aktie har gått riktigt, riktigt bra. Och nu när Nvidias aktie har gått riktigt bra det senaste året, eller de senaste två åren som det egentligen är, så har intresset kring AI och kring halvledarsektorn ökat ganska så rejält. Och eftersom jag själv pratar mycket om halvledarsektorn och jag äger mycket i halvledarsektorn så har det dykt in en fråga ganska så frekvent. Varför äger inte jag Nvidia? Låt mig börja med att säga att det är en legitim fråga. I den här videon kommer jag att lista tre anledningar till varför jag inte äger Nvidia. Och i slutet av videon kommer vi också gå igenom den senaste rapporten som kom från Nvidia igår kväll. Och det är givetvis inte så att jag bara missat Nvidias frammarsch inom AI. Utan jag har ju tittat mycket på aktien och jag har funderat och tänkt om jag ska köpa. Så jag tycker inte ni ska ha så låga tankar om mig att jag inte vet vad Nvidia är. Eller att jag bara missat den helt och hållet. Jag har haft ögonen på den. Men jag tycker däremot att jag har bra anledningar till att inte äga aktien. Och om vi börjar med den första så tycker jag Nvidia är enormt svårt att värdera. Och det enkla svaret på varför jag tycker det är så svårt att värdera är helt enkelt för att Nvidia växer så pass otroligt snabbt. Om vi kollar på Q3 så växte vinsten med 1289% mot samma kvartal året innan. Kollar vi på omsättningen så växte den under samma period med 205%. Och om vi kikar då på de senaste, alltså senaste helåret för vinsten, så har vinsten klättrat med 201%. Så om du sitter på något bra svar, då får du gärna säga det till mig. Jag menar, någonting som växer så här pass kraftigt, 200%, alltså mer än 200%. Vad ska ett sånt bolag ha för värdering? Ska det vara P40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200? Jag har ingen aning. Och det är inte heller så att vi kan titta till historiken och säga att Nvidia brukar ju växa 200% per år. Nej, det gör de inte. Utan det kommer liksom sporadisk och kraftig tillväxt är väl det som har kommit nu. Och när jag investerar i aktier så vill jag gärna försöka beräkna vad jag tycker att aktien bör vara värderad till. Och så vill jag köpa in mig så pass tidigt i den aktien att jag känner att jag har en bra margin of safety. Och skulle du vilja höra mer om margin of safety så kan du kika in på den här videon på min kanal där jag pratar om just hur du kan använda P/E-talet och margin of safety för att försöka få ner risken lite i dina investeringar. Och det svåra med den här tillväxten är ju då, kommer den här tillväxten hålla i sig i ett år, två år, fem år eller tio år? Det är ingen som vet det just nu. Jag vet i alla fall inte svaret på den frågan. Och det är en anledning till att jag inte äger Nvidia. Jag tycker tillväxten är svår att värdera som den är just nu. Nummer två i anledningen till att jag inte äger Nvidia är för att historiken är ganska slagig. Kollar vi på grafen här från börsdata som visar omsättning, vinst och vinstmarginaler, så ser vi att vinstmarginalen har som lägst varit på 12% och som högst på 42%. Vart ska marginalen ligga och vart kan man räkna att det är ihållande marginal för Nvidia? Som ni ser i grafen så har vi också två år av negativ omsättningstillväxt i Nvidia, och det är också sånt som gör det svårt. Nvidia har haft marginaler som slår väldigt mycket från år till år, och de har också haft omsättning och vinst då i sin tur som också slår väldigt mycket år till år. Jag gillar ju hellre när du har liksom kanske långsammare tillväxt men stabilare tillväxt.
Så om vi slår ihop att den har en enorm tillväxttakt just nu och att historiken är, jag ska inte säga dålig, det är den absolut inte i Nvidia, de har presterat jättefint som bolag. Men i alla fall, den är volatil. Resultatet är volatilt. Det gör det ännu svårare att värdera. Anledning nummer tre till att jag inte äger Nvidia är för att jag tycker att det finns bättre bets i halvledarsektorn. Bets, alltså bättre investeringar i halvledarsektorn, enligt mig. Det behöver inte vara din åsikt, men enligt mig så är det så. Ett bra exempel är ju mitt egna största innehav, Taiwan Semiconductor, som jag pratar gott om och som är mitt största innehav. Ingen rek gör egen analys. Men det fina med Taiwan Semiconductor, som man nu ska prata AIH sen, det är att jag inte behöver försöka betta på vilket bolag som kommer vinna AI-racet i slutändan. Är det Microsoft som satsar hårt, eller AMD? Eller blir det Nvidia? Eller blir det svenska Eniro här som har dragit igång sin satsning? Eller kanske blir det något helt annat bolag som vi inte ens vet om i dagsläget. Och faktum är att jag inte behöver bry mig om vilket av de här bolagen som kommer att vara vinnare framöver. För alla av de här bolagen har en sak gemensamt, och det är att de är helt beroende av Taiwan Semiconductors. C.C. Wei, vdn för Taiwan Semiconductor, sa i senaste konf-callet att, mer eller mindre om vi direkt översätter till svenska, så sa han: allting som hittills har kommit inom AI kommer från oss. Och det gäller AMDs grejer, det gäller Nvidias grejer, det gäller Intels grejer, så kommer det från Taiwan Semiconductor. De har ett finger med i spelet överallt. Så förutom att jag behöver plocka en vinnare i AI-racet, så tycker jag också att vinsterna, marginalen och tillväxten i Taiwan Semiconductor så är mer stabil. Och jag tycker att det är ett case som är lättare att räkna på, vilket gör det enklare för mig att bygga upp margin of safety i mina positioner. Och i sin tur sen så borde jag också kanske ha en lugnare resa. Även om den antagligen inte blir lika explosiv som Nvidia. Jag kan ju inte sitta här och säga att TSMC har presterat bättre historiskt än vad Nvidia har gjort. För då skulle jag ljuga. Det jag menar bara är att absolut, du kanske fortsätter att få högre avkastning i Nvidia än i Taiwan Semiconductors. Men jag tror inte att Taiwan Semiconductors kommer prestera dåligt. Utan jag tror de kommer prestera väldigt bra. Och till en lägre risk. Och innan någon av er ens nämner det här, men risken med Kina då? Ja, Kina-risken finns, men jag skulle vilja svara på den frågan med en fråga. Vad tror du händer med Nvidia om Taiwan skulle bli invaderat av Kina? Betänketid, 5 sekunder, kommentera nedanför vad du tror innan jag säger vad jag tycker och tror om den frågan. 90% av alla globala avancerade chip kommer från just Taiwan Semiconductors. Nvidia är en stor kund till Taiwan Semiconductors, och även om de inte går ut med exakta siffror från vart de får sina chip ifrån, vi vet att de är en kund till Taiwan Semiconductors, men vi vet inte exakt hur mycket. Så om man lyssnar på folk som är duktiga i sektorn så bör det ligga en bra bit ovanför 80%. Så ni som känner till Nvidia vet ju att de tillverkar inga egna chip, utan de designar bara. Så de gör sin design och skickar den till Taiwan Semiconductor som tillverkar. Och om då 80-90% kanske av chippen kommer från just Taiwan Semiconductor, vad tror du händer med Nvidia då ifall Taiwan Semiconductor skulle sluta leverera chip? Det är inte bara Taiwan Semiconductor som ligger i skottzon, utan alla bolag i tekniksektorn kommer att drabbas väldigt hårt ifall det skulle hända någonting med Taiwan. Nu, mina damer och herrar, ska vi över till att titta på rapporten som kom igår kväll, och vi ska också kika på reaktionen som börsen gav. Nvidia är ju som ni vet ett amerikanskt bolag och handlas på Nasdaq. Om du vill handla amerikanska aktier till schyssta villkor, billigare courtage, kunna ha dollarkonto och handla direkt i grafen på TradingView, så vill jag rekommendera RoboMarkets. RoboMarkets är sponsor till dagens video och vi säger ett stort tack till RoboMarkets. Omsättningen year over year upp 265% mot kvartalet innan, stiger omsättningen med 22%, alltså mot Q3. Tittar vi vinsten per aktie så stiger den med smått otroliga, så hör på det här, 765% mot samma period året innan. Tittar vi på kvartalet innan så är vinsten per aktie upp 33%. Och för hela året 2024, Nvidia, som ni vet kanske vid det här laget, har ett brutet räkenskapsår. Så 2024 är nu avklarat för Nvidia och de går in i räkenskapsår 2025. Men för hela året, omsättningen upp 126%. Väldigt starkt. Och sen om vi tittar till vinst per aktie för 2024 så stiger den med 586%. Tar vi oss vidare och tittar på intäktsfördelningen så har de egentligen 4 stycken segment, varav 2 är viktiga i dagsläget skulle jag säga. Den absolut största, som står för 85% av total omsättning, är datacenters. Och ja, det är här liksom hela AI-håsen grundas i Nvidia. Gaming går också helt okej, det måste vi säga, men den växer bara 15% mot året innan.
Däremot så ser det bättre ut om vi tittar på bara det enskilda Q4-kvartalet då, för då växer det 56% mot samma kvartal året innan. Sen har de två små som heter Personal Visualization och Automotives. Automotives är väl den som växer sämst. Vi ser faktiskt att den är ner 4% mot året innan. Men det här är så pass små delar av omsättningen så jag tänker att det vi fokuserar på är ju då datacenters och gaming. Tar vi oss vidare i rapporten så får vi också slå ett getöga på guidningen. Guidningen är väl kanske det viktigaste eftersom vi handlar på liksom framtida siffror och inte dåtida siffror. Även om man kanske gillar att ta in historiken givetvis när man sitter och analyserar. Men så är det ju liksom framtiden vi försöker sia om. Vi köper ju inte Nvidia för att det var ett bra bolag förut. Utan vi köper ju för att vi kanske tror då att Nvidia kommer vara ännu bättre framåt. Precis som rapporten i sin helhet så är även guidningen väldigt stark. Och för 2025 då, första kvartalet 2025, så väntar sig Nvidia att omsättningen ska växa med 234%. 234% är guidningen och sett till vinst per aktie så förväntas den att fortsätta i snabbare takt och förväntas då växa 396% i Q1 mot Q1 2024. Och om vi tittar till lite utklipp här från konferenskålet så är det fortsatt fokus på AI givetvis. Det är det som driver tillväxten nu och Jensen Huang, vdn, säger demand is surging worldwide across companies, industries and nations. Och kommentaren längst ner här i bild är väl kanske den mest intressanta, att det låter verkligen som att AI och hela den här håsen då bara är i sin linda. Han säger då att vi är ett år in i generativ AI och han väntar sig att det i alla fall ska bli en 10-årscykel. Så det finns tillväxt kvar inom AI. Och det är väl den stora frågan just nu på börsen, är det här en bubbla som liksom är mot sitt slut eller är det en bubbla som är i början? Ska vi titta mot IT-bubblan så handlades Nasdaq till PE 200. Nu PE 28 ungefär. Så jag menar, det finns otroligt mycket kvar om det här ska bli en riktigt fet bubbla. Då är vi nog bara i början. Vi får se hur det hela spelar ut. En annan intressant del som Jensen lyfte i konferenskålet är ju att det är inte problem med efterfrågan. Det ser vi på Nvidias tillväxt. Skulle det inte finnas en otroligt stark efterfrågan så skulle det inte kunna växa så här pass starkt. Utan utbudet är problemet. Och här har vi då sett många bolag som Taiwan Semiconductors till exempel som jobbar hårt med att få öka sin produktion. Det enda lilla negativa man hittar i rapporten är väl det som sägs om Kina. Kina, det blev en variant där. Och då säger man att tillväxten var stark i datacenters i alla regioner förutom i Kina. Och det beror ju på de här restriktionerna som USA har slagit igenom under de senaste 2 åren egentligen. Men man nämner också att man jobbar på produkter som är liksom anpassade för den kinesiska marknaden och än så länge får man nöja sig med att sälja de produkter som kanske inte är de absolut mest avancerade men att det inte är något problem eftersom att efterfrågan finns ändå även utan Kina. Och Jensen tillägger då att han tror att USA vill att de ska vara framgångsrika i Kina och Nvidia jobbar för fullt för att kunna fortsätta plocka marknadsandelar i Kina efter de nya restriktionerna. Och rapporten som ni har sett nu var ju otroligt stark på alla plan egentligen och den slog också marknadens högt satta estimat. Aktien steg med 9% igår i after hours och aktien tog också med sig många andra bolag i halvledarsektorn. Till exempel Taiwan Semiconductors var upp 3%, AMD var upp 4-5% och så vidare. Så vi kan nog vänta oss bra halvledarhås här nu idag. Och för att knyta ihop den här röda tråden så ser vi bilden här till höger att det är väldigt svårt att värdera Nvidia. På framåtblickande PE så handlas den runt 37 vilket inte alls känns superfarligt då. För det här snabbväxande bolaget som ligger väldigt bra positionerat för att fortsätta växa framöver. Men på bakåtblickande så har vi runt ett PE 60. Så det är stora slag här. Och man är väldigt beroende givetvis av den framtida tillväxten. Jag vågar fortfarande inte riktigt handla Nvidia här uppe. Och än så länge har inte det varit en bra idé. Släng gärna in en kommentar om du äger eller inte äger Nvidia och varför. Tack för att du har tittat på videon.